Då kör vi. Hur känns det? Känns väldigt bra. Äntligen är vi igång. Mm. Hur påverkar det att det är Nations Cup på söndag och Grand Prix imorgon? Ja, det påverkar att det blir lite annat upplägg för de hästarna som är aktuella för laget. Man kan dra på det lite längre, se hur de hoppar. Så det är ur taktikhänseende så är det lite annorlunda. Det är, det någon som, är det samma hästar som går båda eller har de att välja på? Att man kör den ena Grand Prix och den andra Nations Cup? Ja, det är ju det är olika. Det är, man kan göra på många olika sätt och det är sånt som vi pratar om och dividerar. Och å ena sidan ska de ibland kunna gå fulla meeting och ibland så behöver man spara på dem lite grann. Och en del kanske behöver en stor klass och en del kanske vill bara hoppa lite lägre innan. Och så att det är olika från fall till fall. Mm. Hur bra måste det gå på söndag för att Barcelona ska vara inom räckhåll? Jag funderar inte så jättemycket på det, utan vi går in på söndag med bra självförtroende och vill stå överst på pallen. Det är det vi funderar på här och nu. Ja. Sen kommer det andra senare. Bra, tack!